Ja, men välkomna hit till Globala torget på Bokmässan i Göteborg. Det är söndag och den avslutande dagen på Bokmässan. Här på Globala torget så samlas ju alla de organisationer och även myndigheter som jobbar för att göra världen en smula bättre. Det är ett arrangemang som samordnas av Olof Palmes internationella center. Och en ny programpunkt startar vi här nu. Lite annorlunda än de flesta, men så ska det vara. Vi har stort och smått här på scenen i Globala torget. Nu är det Maja Hagerman som ska prata kring sin bok Minnesbrunnen. Om skallmätare, helgons skallmätare och hotet mot demokratin. Och den som samtalar då med Maja, det är Louise Lindfors som är generalsekreterare på Afrikagrupperna. Så jag lämnar över ordet till dig, Louise. Varsågod. Stort tack, Björn. Och som på annonseringen har utlovat så blir det ju stort nu. Nu ska vi ha ett stort samtal som spänner över tusentals år av historia. Vi ska dyka ner i den här minnesbrunnen som Maja Hagerman har gjort oss den stora förtjänsten att sätta till verket. Och det här är ju en bok där du liksom förändrar narrativet för historikerns roll på sätt och vis. Du vill utmana oss att fundera över minnets funktion. Och jag skulle vilja liksom bara börja i den kontexten att skriva historia idag. Vi pratar väldigt mycket om den här polariserade världen och det finns två sidor och objektivitet och sanning och lögner och sådär. Och samtidigt måste vi som berättare, vi som har liksom ordet som vårt verktyg också förstå att det finns inte bara två sidor. Det finns inte sanning eller lögn. Det finns, jag hörde Siri Hustvedt säga just nu att det finns minst 55 sidor till varje detalj som sker i historien. Vad fick dig att skriva den här boken och hur kommer det sig att du har samlat just fenomen som rör sig kring yttrandefrihet, demokrati och historiens roll i hur vi nu ska återuppfinna vår egen historia idag? Ja, men motorn bakom den här boken, det är ju var vi är nu. Alltså, hur är vår värld nu? Och vad är det, hur känns det? Vad är det som håller på att hända nu? Vad kommer liksom den här framtiden att innehålla för någonting? Där kan vi ju bara ana. Men jag kände mig fram i mina tankar. Och då är det ju så att har man skrivit många historieböcker så har man ju hunnit liksom både se hur historien fungerar liksom i nuet. Vad historien blir för någonting när man skriver historia. Och hur historien liksom kommer och går och ändrar sig hela tiden. Så att jag har blivit mer och mer intresserad av det här med minne och glömska. Hur minnet och glömskan liksom går som stora vågrörelser genom samhället hela tiden. Det gör ju det hela tiden. Vi kan inte komma ihåg allt. Men att få syn på det där, och då tänker jag inte på minne bara som barndomsminnen. Ofta när man säger minne så tänker man antingen på dataminnen och USB-minnen och sånt. Eller så tänker man på barndomsminnen och det är trauman som ska upp och lyftas och sådär och uppmärksammas. Jag tänker på minne och glömska som att vi minns och glömmer tillsammans. Och det, att försöka få syn på det, för det är ju där. Och det är väldigt stora krafter. Och jag tror att vi nu befinner oss i ett skede där det här anspråken på att vi ska börja minnas och glömma på ett annat sätt. Att det finns väldigt starka krafter som vill påverka vårt sätt att minnas och glömma nu. Och det var därför jag tänkte att jag ska skriva några essäer där jag ger exempel som jag har sett då ur mitt liksom långa verksamhet som historieboksförfattare på hur minnet och glömskan liksom rör sig och ligger och pumpar liksom omkring oss hela tiden. Så det är ju då fem essäer ur fem olika områden. Det ena är medeltida helgon, det andra är museimän på 1800-talet och sen är det ju stormningen av Kapitolium och Trump, det som händer nu. Så det är fem snitt i de här scenerna som jag försöker lägga för att jag vill få syn på det här med hur minnet och glömskan rör sig i samhället. För det som du verkligen gör också och är inne på nu när du berättar om drivkraften, det är ju att ifrågasätta också själva makten i narrativet. Vem har liksom historieskrivningens incitament
och makt i sin hand. Och det har, där har vi ju, vi lever ju i en förskjutning nu, och det finns ju väldigt många skeden i verkligheten just nu som så att säga påkallar uppmärksamhet till just den frågan. Till exempel det postkoloniala projektet att försöka nedmontera hela den flera hundra år av väldigt stor tyngd och börda och trauma och våld och utsugning och förtryck som kolonialismen har varit. Och du är ju inne på det ämnet i en av dina essäer som du ju nämnde här nu också, just det här med Sveriges roll och rasbiologin i Sverige. Vill du utveckla det lite mer? För det är så spännande också här där vi har tema Sydafrika som ju är ett av de starkaste exemplen på just det här med apartheid och rasismen så att säga i ideologiskt. Men det här är ju också någonting som finns i historieskrivningens DNA och önskan att sortera saker och vetenskapens liksom makt. Mm. Vill du berätta mer om det? Jo, men jag gör ju liksom en undersökningsresa in i fotografiska samlingar. De som byggdes upp när antropologin föddes som ämne, alltså som forskningsämne. Den är nästan årsbarn med fotografin. Båda sakerna hände i Paris, så jag börjar där. Och man kan ju undra, vad skulle antropologin ha varit utan fotografin? Och hur de här två liksom kunskaperna liksom, följs åt i att samla ansikten på människor och göra sådana här gallerier som ju då när man börjar titta bakom, liksom längst in i byrålådorna på olika museer, så visar det sig att alltså, det är många museer som har haft sådana här utställningar, The Races of Man, i början på 1900-talet, och de har stått länge. Och det har ju då hängts upp. Alltså Musée de l'Homme i Paris, Natural History Museum i London, American Natural History Museum i New York, liksom Wien. Jag menar, det här var någonting man undervisade om, människoraser, och med då personer som hade blivit fotograferade i konstiga sammanhang och som hängdes upp då som exempel på rastyper med beskrivningar och sådär. Och det här är ju någonting som... När vi talar om det här med dekolonisering och att så vi kan ju aldrig liksom bara häkta av oss den här historien och gå vidare. Så när, ofta i den här diskussionen kommer det liksom handla om att man ska ta bort och byta namn och liksom ta bort. Men jag är ju väldigt mån om att vi behöver ha kvar minnet av det här, eftersom det kommer aldrig att försvinna att det var så här. För det har ju varit, det har ju hänt. Och det vi behöver är ju liksom veta det. Så att när vi stöter på det här arvet, för det finns ju exempelvis online, så har ju mycket av det här, det digitaliseras ju såna här samlingar, både liksom i väldigt liksom aningslösa sammanhang kan man tycka, så bibliotek som digitaliserar sina boksamlingar, och hips, vips, så kommer stora fotografiska praktverk från Rasbiologiska institutet och läggs upp online och blir plötsligt klickbara på ett sätt som de aldrig har varit. Så att liksom, det här finns ju. Det är ett arv som finns, och vi behöver känna till det. Ja. En annan av essäerna som jag så jättegärna vill att vi går in i lite närmare, för att jag tycker att den sticker ut också i formen och i sin... estetik i viss mån, det är just den som den andra du nämnde, om stormningen av Kapitolium. Och där pratar ju du om demokratins sönderfall eller potentiell kris kan man säga. Men du skriver också nästan som en sån här liksom alltså som en skjutjärnsjournalist som skriver historia i realtid. På, alltså det är en annan nerv i det, skulle jag säga, än när du gör liksom lite mer bakåtblickar. När du skrev den, varför skrev du den, och vad är din liksom, vad är ditt ärende med den essän? Jag har ju varit intresserad av högerextremism och försökt följa högerextremismens framväxt väldigt noga under många år. Det här är ju, jag har ju, tycker mig, har känt på mig det här som händer nu väldigt länge. Känt på mig att det skulle kunna bli så. Så att jag har ju varit väldigt intresserad och försökt lära mig så mycket som möjligt under lång tid.
Och det kommer sig nog av att mitt historieintresse började ju i då spåren av kungens män om när Sverige blev ett kristet rike. Alltså hur blev nationen till? Och då kommer man ju, börjar man intressera sig för det, då kommer man ju väldigt snabbt in i de här kretsarna där man då har väldigt högprofilerade idéer om liksom vad Sveriges ursprung är för någonting och vad svenskarnas ursprung är för någonting. Så att det här stammar ju ur mitt gamla samlande på historieböcker där jag blev mer och mer förvånad över vilka konstiga saker som stod i väldigt gamla historieböcker. Så att det är från det hållet som jag har kommit in i och se hur det här lever i högerextremismen och länge haft en känsla av, precis som vi pratade om i de rasbiologiska fotografierna, att det här är ju inte borta. Det har liksom försvunnit under radarn ett tag, men sen ser man liksom långsamt hur det kommer tillbaka. Och det känns ju liksom, för min egen skull, den texten som du nämnde, den har jag ju väldigt mycket skrivit för min egen skull, för att jag känner ett starkt behov av att förstå vad är det som händer nu? Vad är det? Och det jag ser är ju, för mig så är ju knäckfrågan demokratin. Det är inte liksom invandring eller flykting. Ja, jag kanske svär i kyrkan nu, men alltså för mig så är det liksom demokratin. Det är där. Och det handlar inte om vem som ska tolka vad midsommarstången är eller vem som ska få ha en dalahäst eller sådana saker. Utan det är arvet från rösträttsrörelsen, striden om att allmän och lika rösträtt skulle införas och det 1900-tal då som blev med liberalism och socialdemokratisk långa regeringstider. Det är ju det som är under kritik nu. Och det är intressant att se att de här rörelserna faktiskt ganska explicit kopplar sig tillbaka till tänkare som är antidemokrater. Och som då Rudolf Kjellén till exempel, verksam i början på 1900-talet, var väldigt elaborerad i att nationalismen hade ingenting med demokratin att göra. Han hyllade inte alls ett Sverige som skulle bäras av liksom allmänna val eller så. Och att det där är ett arv som lever. Att man kan, ja, så för mig går knäckfrågan i liksom, nationalister, det kanske vi alla behöver vara idag på ett eller annat sätt. Liksom, slå vakt om hemmet och liksom känna att det är viktigt med vårt hemland och så. Men hur är man det? Och där går ju knäckfrågan mellan de som slår vakt om det demokratiska Sveriges arv under 1900-talet och de som kopplar sig tillbaka på naturmystik och liksom, liksom Sverige som någon slags väsen. Liksom, som är, Kjellén pratar ju väldigt mycket om nationerna som någon slags levande organismer som kommer ur forntiden och färdas mot framtiden på något mystiskt vis och sådär. Ja, och konstens roll för demokratin är ju liksom icke att underskatta. Och samtidigt så måste vi då i vår samtid just nu försöka hitta vägar. Jag tänker både för dig som historiker, essayist och så vidare, men också för konsten att hitta ut. Hur hittar vi ut ur våra rum, så att säga? Jag tycker det är fint att du använder den här bilden, just minnesbrunnen. Vi går ner i någon slags djup för att söka efter någonting som vi behöver idag. Mm. Men hur ser vi till att nå ut ur våra då så kallade bubblor? För det är de som liksom på något sätt gör att den här berättelsen om demokratin som du sitter med, eller som jag sitter med, eller din tanke om nationen, eller min tanke om nationen, och alla andras. Tror du att din bok har en bärighet på det? Att komma ut ur bubblan eller att hitta liksom vägar ut? Absolut. Och jag tror att just att söka i minnena och hitta nya, göra nya upptäckter i sina egna personliga minnen eller kanske i de minnen vi delar. Att liksom gå tillbaka och titta en gång till på det som har varit och kanske upptäcka något nytt. Jag skriver ganska mycket om en slags spårtydning, en metod att till exempel titta på gamla fotografier eller närma sig det förflutna med en prövande blick liksom, och göra upptäckter. Det är ju kanske dokumentaristens undersökningsmetod som jag försöker beskriva. Och
vi kommer ju att behöva kraft framåt nu, och vi kommer ju, vi får inte liksom låta oss golvas av allt som händer, utan vi kommer ju att behöva kraftkällor på olika sätt. Och jag menar ju att våra minnen är också en kraftkälla i det här. Det är inte bara liksom spöken och trauman och så. Vilken av de essäer som vi nu inte har berört skulle du vilja lyfta fram i det här samtalet, så vi inte missar någon viktig ingång? Ja, men den sista essän, den är ju lite udda. Den handlar ju om det om växandet. Alltså vår, och där hoppas ju jag liksom sprida lite smittsam glädje i den sista essän som heter Den ärvda jorden. För att jag menar ju att det finns ju också så mycket viktigt att ta vara på kring det här med vad kan vi göra framåt? Hur kan vi skaffa oss ett bättre förhållningssätt till överhuvudtaget hur vi lever och hur vi lever med växterna i vår närhet? Så jag har sett mig omkring och samlat, som jag tycker, inspirerande exempel som jag tror att vi kommer att behöva ha med oss framåt på växter är ju också ett arv, alltså de gamla äppelträd och gamla fröpåsar och gamla odlingsmetoder som kanske är mycket mer hållbara, gamla sätt att ta vara på en näringsrik jord eller en gammal komposthög. Att där finns ju liksom någon slags konstruktiv kraftkälla som det var väldigt roligt faktiskt att skriva om det växtliga arvet. Det är både vilda landskap och kulturlandskap och odling då, som jag försöker ta upp exempel på hur arvet, minnet lever och vi behöver ha det med oss i framtiden. Jättefint att du tog upp det exemplet, för det var också det jag kände, just den här kopplingen till naturen, till det som vi liksom själva kommer ur och hur vi hanterar den här. Vi lever i det som kallas antropocen, där vi själva är liksom någon slags diktatorer över allt annat levande, och vi behöver liksom skruva tillbaks någon slags förståelse som också då blir ett helande för mänskligheten, att förstå jorden igen och på nytt kunna knyta an till allt det här växande och levande som finns. Och här, det finns ju väldigt starka anspråk idag på vad hemmet ska vara. Vem ska få tolka vad min hemkänsla är och på vilket sätt jag ska känna mig hemma och vad det äkta hemmet är och så. Och där tycker jag att det här är, det kan kännas som ett motprat till det. Vem som ska få bestämma vad mitt hem och min hemkänsla är. Varmaste tack till dig, Maja, för att du delade med dig av lite grann av vad som finns i den här boken. Och jag hoppas att många av er nu har blivit sugna på att läsa den. Och jag vet att du kommer att ha lite försäljning och signering där borta tillsammans med förlaget. Och kanske lite ha tid att prata lite med några innan du hastar vidare till nästa seminarium. Stort tack för att du kom till Globala torget sen. Tack.